Sådär, jag ska förenkla det här och jag tänkte förenkla på lite olika sätt. Vissa sätt kommer att vara lite snabbare och vissa kommer att ta lite mer tid. Så stanna gärna kvar och se alla de här alternativen som jag tänkte visa. Det finns säkert fler alternativ också som man kan använda sig av men jag visar i alla fall de här. Om det står någonting 2 delat med x upphöjt till minus 3 så finns det potenslagar som jag kan använda mig av. Och En potenslag det är att om jag har tal a delat med tal b upphöjt till någon exponent som jag kallar för x. Så kan jag skriva det här som a upphöjt till x genom b upphöjt till x. Så det här då kan jag skriva som 2 upphöjt till minus 3 delat med x upphöjt till minus 3. Så x upphöjt till minus 3. där. Och nu kan jag använda en annan potenslag som säger så här att om jag har ett tal upphöjt till en negativ exponent så kan jag skriva det här som ett genom samma tal upphöjt till en positiv exponent. Alltså samma exponent men positiv. Så istället för att skriva det här så kan jag skriva då 1 delat med 2 upphöjt till 3. Och här så kan jag skriva 1 genom X upphöjt till 3. Sådär. Och 2 upphöjt till 3 är 8. Så jag kan skriva 1 genom 8 delat med 1 delat med X upphöjt till 3. Och nu, jag tar och rutar in det där. Nu så kan jag använda division då av rationella uttryck. Så jag tar den här kvoten. 1 delat med 8. Och så multiplicerar jag det med inversen av det här. Alltså x upphöjt till 3 genom 1. Och det här då, jag skriver likhetstecknet här under. Blir då 1 gånger x upphöjt till 3 som är x upphöjt till 3 genom 8 gånger 1, 8. Sådär. Så det är ett sätt att lösa den här. Nästa sätt att lösa den här. Vi kan byta färg. Så tar jag 2 genom x upphöjt till minus 3. Sådär. Det är att använda mig av det här sättet att jag har en negativ exponent. Och jag kan skriva om det här då på följande sätt. Jag kan skriva det här som 2 genom x upphöjt till minus 1 multiplicerat med 3. Och då finns det en potenslag som säger så här. a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x gånger y. Sådär. Så om jag då har den här och den här så kan jag flytta in det här minus 1 in i parentesen. Så jag får så här 2 genom x upphöjt till minus 1 sådär. Och så sen en yttre parentes upphöjt till 3. Så. Och det här då upphöjt till 1 betyder att jag ska invertera. Så vi kan skriva här a upphöjt till minus ett är det samma som 1 genom a. Och om det är två stycken, alltså en kvot här, ett rationellt uttryck eller ett bråktal så kan vi skriva det som a genom b upphöjt till minus 1. Det kan jag skriva som b genom a. Så står det någonting upphöjt till 1 så kan jag skriva det här som x delat med 2 upphöjt till 3. Sådär. Och det här då då kan jag använda mig av den här räknaregeln som säger x upphöjt till 3 genom 2 upphöjt till 3 och 2 upphöjt till 3 det är 8 så x upphöjt till 3 genom 2 upphöjt till 3 här som är 8. Sådär så då får jag x upphöjt till 3 genom 8 och det är ju då samma svar. Och det är ju skönt att det blir så. Och så sen så har jag det tredje och det är egentligen samma sak som det här andra. Men man hoppar över lite steg. Man tänker bara 2 genom x upphöjt till minus 3 är lika med. Jag ser minustecknet här i exponenten och då tänker jag direkt Aha, jag kan ta och invertera det här så jag byter plats på täljare och nämnare direkt. Så Jag skriver x genom 2 och så sen så upphöjer jag till 3. Och så sen tar jag x upphöjt till 3 delat med 2 upphöjt till 3 som är 8. då. Och direkt kommer fram till resultatet. Men det här kräver ju då att jag vet att det här minustecknet kan jag omvandla som att invertera det jag har inne i parenteserna. Så jag byter plats på täljare och nämnare. Och har jag ingen kvot här då är det den här som gäller. Då blir det ett delat med talet. Då. Så, så att det finns lite olika varianter.